Hej! Var är penna, papper, lista på vad vi ska göra idag? Det är väldigt blankt papper. Ni har inte gjort något? Nej. Alltså det står, Niklas bygger. Du bygger. Du bygger. Du står och tittar. Ja. Och två till som är på skolan nu. Står också och tittar. De vet inte vad de ska göra. Jag frågar, men jag vet inte vad... Alltså, försvinner han så vet jag inte vad jag ska fortsätta. Nej. Det finns ingen plan. Det låter jävligt dumt, tycker jag. Ja. För att ni fick reda på att ni ska skriva ner vad ni ska göra. Och då bestämmer man väl vem som ska göra vad. Och varför visar inte du? Ja, men ska jag vara arbetsledare här till mig själv eller ska jag vara arbetsledare åt dem? Det är också en bra fråga. Ja, men någon måste ju ta tag i det. Du kan bygga bäst av alla. Då måste ju du också förmedla ut hur man gör. Vem fan ska annars göra det? Anna och Niklas, ni ska komma med mig. Här ska ni bygga en hall, ja. Men det blir inte klart. Nej. Nej. Då bygger ni till det här. För att få ut alla saker därifrån. För att kunna göra klart där inne. Ja. Det här blir inte heller klart. Då bygger vi det här. För att vi ska kunna göra klart där borta. Men det blir inte heller klart. Och hela den här processen tar 15 år. Varför blir det inte klart? Vi fastnar ju oftast på någonting. Ja, jag fastnar oftast på någonting, men jag vet inte varför. Och så kan du inte lösa det. Nej, och så jag ska går du vidare. Lösa. Inte vidare. Ja. Du vet inte riktigt hur man ska göra färdigt. Nej, jag är dålig på att avsluta. Ja. Och du, Anna, du har levt i den här renoveringen i 15 år. Det är en tredjedel av ditt liv. Mm. Varför har du inte gjort någonting åt det? Ja, för att någonstans så tror jag egentligen inte att jag behöver det. Du behöver inte? Nej, för jag känner att jag behöver inte mer utrymme. Jag klarar mig bra på det jag har. Jag är inte klok det här. Du vet inte hur det ska bli klart. Och du känner att du behöver egentligen inte ha det. Det är helt galet det. Ja, det är sorgligt att hon inte vill ha det. Jag tycker ändå att vi har varit överens om att göra sakerna, det tycker jag. Så att jag, ja. Om jag sen har en bra övertalningsförmåga mot henne, det vågar inte jag svara på. Den ena blir aldrig klar, för han vet inte hur det ska se ut. Och den andra vill inte ens ha skiten.